det är så här va, att jag... När folk... Det har varit kanske vad jag vet... sammanlagt... Nu ska vi se... 1, 2, 3, 4, 5 Ja, jag kommer inte ihåg exakt, men... Kanske 7 pers eller någonting som har gjort videos på YouTube för att attackera mig totalt sen jag startade YouTube. Och då menar jag inte när jag gjorde orättfärdiga klipp, för det älskade folk. Folk älskar orättfärdigheten mer än vad de älskar Jesus och ljuset som jag gjorde på den tiden. Men sen jag började starta då en YouTube-kanal och började göra videos som den helige anden och Jesus sa till mig att jag skulle göra, så har kanske, jag vet inte, jag kan inte räkna, jag har inte suttit innan denna videon och räknat ut exakt hur många det är, och jag har inte bestämt liksom, eller tänkt ut liksom vad exakt det jag ska säga i videon, utan jag får se vad jag kommer ihåg, eller jag glömmer, det skiter jag i. Jag säger bara, jag bara tar det som jag kommer ihåg. Men i alla fall, jag predikar sanningen. Du måste omvända dig från dina synder och du måste också ha total 100% lydnad till Jesus för att komma till himlen. Och du måste inte göra det en dag eller två, utan du måste hålla ut ända till slutet. Dör du första dagen, okej, du kommer till himlen. Men om du lever i 70 år, i så fall måste du hålla ut ända till den dagen du dör. Så är det. Du kommer bli starkare för varje dag, liksom, om du följer Jesus. Så är det. Och jag har en personlig relation med Jesus. Och folk får tro vad de vill. Jag bryr mig inte. Och jag, i regel, så det jag skulle säga i början är att när folk har gjort videos emot mig, så skiter jag i det. Jag gör ingen motvideos, och kontaktar de mig via mail, som två pers tror jag det är som har gjort videos mot mig, typ, kolla in videon jag gjorde mot dig, kan du ge en kommentar? Jag skiter i dem mailen, jag bryr mig inte. För jag vet att jag sprider Guds ord. Det är skarpare än ett tvegat svärd. Ingen kan sätta dit mig för vad jag säger, för Gud är på min sida. Jag vet det. Och om det har skett som det har gjort någon gång, att jag har sagt något fel och Gud har tillrättavisat mig sen, då har jag sagt det. Jag vill inte ha blod på mina händer och sprida falskhet. Så är det. Och nu till saken, nu till poängen. Då är det så här att förutom då folk som har gjort videos emot mig, jag skiter i det, de får ha deras åsikt. Men sen då gjorde jag en video, faktiskt gjorde jag en liknande för typ ett år sedan. Och det var många som gillade den videon, så jag vet att många ändå tror på vad jag säger. Sen är det att det finns de som gör det och de som inte gör det. Jag respekterar det. Om jag hade varit i era skor hade jag kanske inte gjort det själv. Men nu idag gjorde jag en video tidigare idag som hette typ... som jag fått höra från Gud, i princip de orden, att Gud sa till mig att min röst väger liksom högre än Bibeln. Och då fick jag ett mejl. All kärlek till dig som skrev. Men typ, det, jag förväntar ju mig det liksom. Det är liksom, han är inte i mina skor. Vi alla har olika kallelser och Gud väljer ut vissa, va? Och ger befallningar som han inte ger till andra. Och då sa han typ det, att ingenting Gud säger går emot Bibeln liksom, för då är det så att det är inte Gud. Om jag uttryckt mig lite dumt att gå emot Bibeln, så på sätt och vis så är det inte dumt, för att på sätt och vis har det gjort det. Men jag ska ge några exempel på hur jag menar för att fördjupa er. Vad det handlar om. Sen får ni tro exakt vad ni vill. Jag tar bara några få exempel. I Bibeln så står det i princip att en när det gäller giftermål, att båda ska vara kristna. Det står, gå inte i omaka par med den som inte tror.
För flera år sedan, jag tror det var 2015, så sa Jesus till mig, jag hörde han ovanifrån mig, och jag har gjort en video om det. Det var en tjej som jag gillade väldigt mycket, som Gud och jag, alltså som Gud hade skapat åt mig, och vi två passade jättebra ihop. Hon var den perfekta för mig, men jag gjorde bort mig genom att en kväll ta massa sumpiller och blanda med alkohol och så vidare. Och jag skrämde iväg henne. Gud sa att det är inte kört. Hon var inte kristen. Hon var inte kristen. Jag berättade det till en på Facebook, till och med kommer jag ihåg. Och han bara, han typ skällde ut mig och sa, men då är det inte från Gud för att hon är inte kristen. Nej. Det kanske gäller 99% av alla eller 98% av alla eller någonting, att det är liksom, om man inte får vägledning från Gud, då ska man inte söka upp någon som inte är kristen. För det är bara dåraktigt. Men den här tjejen, så hade Gud en plan. Han visste väl förmodligen att hon skulle omvända sig. Och jag sumpade det. Men Gud sa att det inte kört, ingenting är omöjligt med mig. I 2 år försökte jag få henne. Jag fick träffa henne och så vidare, och han sa att snart kommer du få henne. Och ni som inte tror mig, jag skiter fullständigt i det, jag bara redogör här. Så ligger det till, att hon var inte kristen, men Gud hade en plan att hon skulle bli. Jag har fått runt 100 drömmar, tror jag. Jag har 3 pärmar fyllda med olika drömmar om henne. Jag skulle fått henne egentligen 2009 utan att jag hade Gud i mitt liv. Men då levde jag i så tungt missbruk att det sket sig. Sen innan jag gav mitt liv till Jesus, så bad jag, och jag bad från hela mitt hjärta. Finns det någon möjlighet att jag får henne? Och precis innan glömde jag säga, så hade jag gjort bort mig då. Innan jag tänkte ge mitt liv till Gud. Så att jag hade skrämt iväg henne. Genom att skicka en massa hemska mejl. Så det kändes ibland. Hon kontaktade mig efter ett tag. Frågade hur jag mådde och så. Men sen så tog väl Satan över henne också. Och hon ville inte skriva mer. Och jag fick träffa henne. Så sa hon det att vi kan gå ut på en fika. Hon hade pojkvän samtidigt och har fortfarande, tror jag. Och som inte är den, de är inte de rätta för varandra. Det har Gud sagt till mig. Och jag har även sagt till hennes kille, att jag skrev till hennes kille då att, en gång, att om du ger ditt liv till Jesus, så kommer Gud tala om till dig vem som är den rätta för dig. Tyvärr så är, jag säger inte namnet, hon den rätta för mig. Eller inte tyvärr, men hon är den rätta för mig. Så, säg mig om jag ljuger på domens dag. Om inte Gud uppenbarade innan, som jag inte tror. Men på domens dag kommer ni alla som inte tror mig höra från Gud att det jag säger är sant. Och det står i Bibeln, gå inte i omaka par. Däremot så står det att om man är gift med någon som inte tror, så ska man försöka få den att tro, eller någonting sånt står det. Så att, alltså om man har gift sig och så blir den ena kristen senare, då lämnar ju inte den personen. Den personen kan lämna den personen, men den får inte lämna den. Så att Bibeln säger ju inte helt emot det där med att man kan vara ihop med en otroende. Men många läser ju det med att gå inte omaka par. Men, och det gäller, jag säger inte att det inte stämmer. Men det jag säger är att Guds röst väger tyngre. Han sa att den här tjejen är den rätta för mig. Jag vet att hon är det. Och Gud har lovat mig, eftersom att jag gav upp till slut, att om hon ger sitt liv till Jesus, som jag sa till henne att hon skulle göra, för då skulle Gud uppenbara det för henne, att vi är de rätta för varandra, då kommer hon få veta från Gud. Jesus har lovat mig det. Om hon inte ger sitt liv till Jesus, detta liv jättetråkigt, hon hamnar i helvetet. Hon kommer få reda på det då, på domens dag. Och hon kommer gråta, har jag fått höra. Det låter lite taskigt kanske, men jag har lidit så otroligt mycket på grund av den tjejen, att jag inte fick henne. Så att hon gråter en halv minut eller någonting, för att inte det blev hon och jag. Att hon förstår att det ändå var hon och jag. Och att när jag var borta en gång, att det bara var då liksom, att jag var inte mig själv.
Alltså det tycker jag, det är bara bra att hon gör. Sen går vi vidare. Det står ju som sagt, det här ingår med det andra. Gå inte i omaka par med de som inte tror. Jag gjorde en video själv till och med för några år sedan innan jag hörde detta från Gud. Att jag har kvar den på YouTube. För det stämmer. Bibeln stämmer. Jag säger inget annat. Jag har en video som heter typ kristna ska inte umgås med de som inte är äkta kristna. Eller någonting heter det. Sen började jag få drömmar om att fyra pers tror jag det är, att jag skulle försöka ta upp kontakten med dem sedan förr, eller fem pers kanske det är, sedan förr som jag levde med förr. Alla av dem har, jag känner inte till hur de lever nu, men alla av dem har levt ett stökigt liv på sina olika sätt och vis. Vissa har tagit droger, vissa har inte gjort det. Men jag går inte in mer på det. För jag vill inte liksom avslöja vilka det är och så. Så att, men det var stökigt folk och jag var stökig. Vi levde ett sånt liv, vi var yngre. Så var livet. Och Gud vill att, jag har sagt till mig att jag ska försöka liksom få kontakt med dem. Och försöka få vänskaps, liksom bli vän med dem. Vi är inte ovänner så direkt. Men liksom att jag ska försöka bli vän med dem. Och för Jesus har sagt att han har en plan med att de ska se ljuset i mig. Men han har förbjudit mig samtidigt att göra något orättfärdigt givetvis. För det skulle aldrig Jesus tillåta. Så om de till exempel skulle säga, om jag skulle få kontakten med någon av dem igen. Så, och någon säger, ja, vi går på party ikväll och så vidare. Kanske följer jag med för att predika och visa mitt ljus inom mig, helige anden. Och prata om Jesus, mycket möjligt. Men jag kommer inte gå dit för att sitta och supa eller dra en lina cola. Absolut inte. Så att det är liksom, jag kommer i så fall ha kontakt med dem utanför det, om det är så att de lever så. Jag vet att många, inte alla kanske, men många har fått barn och de är gifta, kanske inte gifta. Men de har barn och så de lever nog mycket lugnare nu än vad de gjorde förr. Så att säg mig, är det här en lugn? För jag säger att Guds röst väger tyngre än Bibeln. För jag började undra och bad till Gud. Ja, men det står ju, gå inte i omaka par. Och du Gud säger att jag ska försöka få kontakt med de här och bli vän med de här igen. En person av dem är väldigt lugn förresten. Jag tror knappt han har varit full i hela sitt liv. Men i alla fall, de andra har varit rätt stökiga. Det är lite olika pers. Men saken är den att, som den som skrev ett mejl till mig, att ja, det är inte Gud du hör då om det är om du går emot Bibeln. Bibeln säger, gå inte omaka par med de som inte tror. Jag säger inte att det inte stämmer. Men jag säger att jag fick höra från Gud själv när jag började ifrågasätta det här. Jag fick höra det att Gud sa, min röst väger tyngre än Bibeln. Och då menar jag inte allting som jag sa i den videon som ett exempel. Jag kan dra flera. Till exempel, Gud skulle aldrig säga till mig i en dröm, du Jimmy, min röst väger tyngre än Bibeln, vet du vad, du behöver inte lyda mig. Det står ju i Bibeln att du måste lyda mig, men du behöver inte lyda mig. Självklart så hade jag fattat att det var från Satan. För att en sån grej kan man inte gå emot. Det finns väldans massa grejer i Bibeln som stannar. Det går inte att ändra. Alltså det går inte. Gud skulle aldrig liksom, om det står så, skulle aldrig Gud säga kör så till någon han väljer ut. Men till de här sakerna som till exempel den tjejen och vissa vänner och så vidare som inte följer Jesus. Han försökte hjälpa mig med att få den tjejen och han har sagt åt mig att försöka bli vän med de personerna igen, som några styckna. Och en har jag blivit vän med av dem. Sen har jag inte kontaktat de andra ännu. Men i vilket fall, jo, förutom en, men jag kommer kontakta han igen. Men i vilket fall, det är min ensak mellan mig och Gud. Och sen då så
är det ju det här att jag började falla ifrån Jesus efter jag började få väldigt tunga befallningar. Befallningar som ni inte ens kan drömma om. För om jag nämner alla befallningar, jag har videos om det, så kommer ni bara säga: ja, men jag har gått i kyrkan på söndagar, va? Och jag väntade med att ha sex efter giftermål, va? Och du säger att du säger sådär, va? Jag hittar inte det i Bibeln, så att det är inte sant. Jag tror inte på dig. Det skiter jag i. För att det är så här att det står i Bibeln att det står i Bibeln att om man lever typ, inte exakta citatet, jag tog upp det i den videon jag pratade om, som jag pratar om nu, för att ge lite mer svar. Att Guds röst väger tyngre än Bibeln. I Bibeln står det att lever man i orättfärdighet så ska man inte predika evangelium. Men Gud har sagt att jag ska göra det. Jag gick in med på det i den videon, så jag gör inte det här. Men liksom, jag kommer inte till himlen om jag inte går tillbaka helt till Jesus. Och det är varningar jag har fått. Jag väntar på den slutgiltiga varningen. Och då måste jag predika till varenda person han säger. Annars är det kört. Och Bibeln säger att det är väldigt en känd vers. Släng inte det heliga åt hundarna och kasta inte pärlor åt svinen, står det. Det som det betyder är att om du går, och det står liknande, det går ihop, så jag kan ta upp det exemplet också. Det står att om du går hem till någon och knackar dörr, som alla vi kristna bör göra om vi inte har någon helt annan kallelse. För väldigt få gör det nu för tiden, det är bara Jehovas i princip som gör det. För att alla kristna, de gillar mer att se på tv och så, än att gå ut och predika. Kanske skriva lite på Facebook, så känner de att de har gjort Jesus en tjänst. Men förr i tiden, på Jesus tid, då gick de hem och knackade dörr, kan jag tala om. Och det har jag fått reda på av Jesus, att jag måste sprida ordet till alla. Och jag ska liksom försöka gå till så många olika hus och lägenheter jag bara kan. Jag kan inte göra allt på en gång, men under liksom ta ett steg i taget. Och då står det i Bibeln typ att om du kommer fram till ett hus och knackar på, typ, inte de exakta orden nu, jag har inte det framför mig, men det som det menas är att det som det står ungefär är att om de tar emot Guds ord så ska friden från dig komma in till dem i deras hus, till de personerna. Men avvisar de dig så skaka av dig dammet och gå därifrån. Ha inte mer med dem att göra. Min farmor, inte den äkta farmorn, men jag är ju två farmor kan man säga. Men min ena farmor då, hon som lever, hon har jag predikat till 5 eller 6 gånger. Förutom första gången och eventuellt andra gången så har jag inte hört direkt från Gud att jag skulle göra det. Utan jag gjorde det själv, för jag förstod att jag var tvungen. Sen har Gud sagt till mig att åka upp. Och det är typ, jag vet inte hur lång tid, tar flera timmar att åka till henne med bil. Och predika till henne igen. Så ni där ute kan säga att jag sitter och ljuger och att det är Satan som sa till mig att jag skulle åka upp till min farmor och predika igen. För att det står i Bibeln, kasta inte pärlor åt svinen. Upprepa inte. Men när det gäller mig så har Gud valt ut mig. Han ger mig extra tunga befallningar och vissa befallningar som han inte ger till mängdmassorna, om man kallar det så. Så ligger det till. Så är det. Så vissa personer, många personer har jag fått, fick jag först befallningar om att skriva till på Facebook. Jag trodde det var bra så. Sen fick jag reda på att jag var tvungen att, jag kan ta en person som exempel. Jag fick en dröm om att skriva till honom på Facebook. Jag gjorde det. Jag minns inte exakt nu, jag har skrivit till så många, över 1000 pers på Facebook om Jesus från gamla skolkataloger. Men den här personen, jag skrev till honom på Facebook för Gud sa att jag skulle göra det. Och sen efter ett tag, jag fick aldrig svar ifrån honom. Men sen efter ett tag så fick jag en dröm typ att jag skulle skicka ett brev hem till honom.
Och då blev det så att jag sa typ till Gud, nej men skärp dig nu, jag har redan skickat ett mail på Facebook. Det är ju bara störande för honom, han vet ju redan. Och då fick jag reda på i en dröm att ibland är det bra att påminna. Och innan ni går emot det, och ni som har familjemedlemmar som ni är kära och så, som ni älskar, har ni aldrig påmint dem om Jesus? Har ni sagt en enda gång till dem, följ Jesus? Och de sa nej. Och sen resten av ditt liv så nämner du inte Jesus. Gud sa till mig i den drömmen för att förklara varför jag var tvungen att skriva mer. Även fast det står i Bibeln, kasta inte pärlor åt svinen. För ibland är det bra att påminna. Typ så sa han till mig. Så jag skickade ett brev. Alltså hem till honom. Och jag trodde Gud var nöjd. Sen fick jag en dröm. Typ att jag skulle skicka ett brev till. Fast med lite annan info typ tror jag det var. Och jag gjorde inte det. Det är så många jag skrivit till så jag kan ha lite fel med denna person. Men jag för mig det var totalt 4 gånger jag fick kontakta honom. Men jag gjorde inte det för jag kände det var för jobbigt alltså. Det var för irriterande. Jag hade redan kontaktat honom 2 gånger och nu ska jag skriva ett tredje brev utan att jag fått ett svar ifrån honom. Vad hände då? Då fick jag en dröm att jag skulle ringa honom. Jesus tuktade mig. Du skrev inte brevet som jag sa. Jag har väntat en tid. Nu ringer du honom. Ännu jobbigare. Ringa en gammal skolkamrat som jag gick i 1, 2 och 3 med. Hur länge sedan var det alltså? När jag var 7, 8, 9 år. Hejsan, kommer du ihåg mig? Ja, det gör han ju för vi var vänner och så. Men allvarligt liksom. Ringa, gjorde jag det? Nej, jag sket i det. För jag hade börjat komma in i olydnaden. Och ett litet tag senare, vad hände då? Vad händer då? Jag får det sista beskedet om vad jag ska göra när det gäller den personen. Och det är att åka hem till honom och predika. Oj. Ännu jobbigare. Då tänkte jag, varför 17 gubbar skrev jag inte det tredje brevet bara och skickade iväg? Nu måste jag åka hem till honom. Och det har jag gjort. Han var inte hemma tyvärr. Men jag lämnade en liten skrift. Och Jesus har sagt det. När du åker hem till folk, om de inte är hemma, så lämna en skrift i brevlådan så är jobbet gjort. Och det är snällt av Jesus att tillåta det. Så ni där ute, menar ni då att det var Satan som sa till mig att jag skulle göra detta? Och så är ni helt fel ute. Jag skiter fullständigt i det. Jag har aldrig sagt att ja, Gud, om Gud säger till dig att du behöver inte omvända dig för att komma till himlen. Du behöver inte lyda Jesus för att komma till himlen. Jesus är inte Guds son. Bibeln är liksom helt perverterad. Liksom de som är bra då. Liksom. Och liksom sådana saker. Det skulle aldrig Gud säga emot. Aldrig. Men när det gäller vissa andra saker som kan se ut så och är så. För kanske 99 eller 98 eller 97% av folket. Av alla kristna att följa. För de måste ha en manual för att veta vad de ska göra. För alla har inte gåvan att få drömmar. Alla är inte utvalda så som jag är. Och jag skryter inte när jag säger det, utan att jag tycker det bara är jobbigt att vara det. Men vissa få saker säger han att du gör så. Predika till den personen 2-3 gånger om det behövs. Men i Bibeln står det. Om den inte lyssnar, skaka av det dammet och gå. Kasta inte pärlor åt svinen. Så i regel gäller det. Och om Gud inte säger något om någon specifik person till mig. Att göra om liksom skriva ett andra brev eller åka hem till den personen när jag har skrivit ett brev. Då följer jag det som står i Bibeln. Att göra det en gång. Sen är det upp till Gud. Vissa har jag behövt bara sprida ordet till en gång. Och Gud har sagt att han är nöjd. Men vissa personer har han sagt att de behöver höra det igen.
bara för att ta min pappa och min syster och min mamma som ett exempel som har fått höra mest av alla. Jag fick reda på att jag skulle visa vittnesbördet på YouTube till mina föräldrar. Att jag skulle ge dem skrifter och papper om helvetet. Att jag skulle ge bibel till pappa och så vidare. Tro att det är från Gud att Satan, eller tro att det är från Satan om ni vill, att Satan vill att min pappa skulle läsa Bibeln och läsa Markus evangeliet. I drömmen fick jag reda på att jag skulle säga till min pappa att anledningen är att Gud vill att du ska börja tro på honom. Ni får tro vad ni vill, jag bara säger sanningen. Jag kommer inte göra något mer, ni kan skriva om ni vill och säga att det är skitsnack, jag bryr mig inte. För på domens dag kommer ni veta att det jag säger är sant. Guds röst väger tyngre, högre än Bibeln. Vissa saker skulle han aldrig säga annorlunda, men vissa saker kan han gå emot till vissa personer. Men då är det inte allvarliga saker om man säger så, utan då har det ett speciellt syfte. Ha det bra, hej!